Välkommen! Äntligen så är du här. Jag har väntat på dig. Jag heter Kia. Vad heter du? Jag vill så gärna berätta en saga för dig. Går det bra? Toppen! Sagan handlar om en dinosaurie som är mörkrädd och som går vilse i skogen och hans äventyr på vägen hem igen. Vad tror du om det? Låter det spännande? Vi ska alldeles strax köra igång med sagan, men först så vill jag att du lägger dig bekvämt till rätta. Gosa in dig i kudden och dra upp täcket så långt du vill. Blunda gärna och ta ett djupt andetag. Ligger du riktigt bekvämt nu? Vad bra. Då kan vi börja. Mamma, vart är du? Neo vaknar med ett ryck. Hans hjärta bankar hårt i bröstet. Neo, jag är precis här, säger mamma och kommer och kramar om honom. Vad är det? Har du drömt en mardröm igen? Ja, säger Neo. Jag kan inte sluta drömma om att jag går vilse och på hur mörkt det är. Du vet hur rädd jag är för mörkret, säger han. Ja, jag vet, säger mamma. Jag förstår att det är läskigt, men ofta så är det egentligen inte helt mörkt så som det ser ut. Bara ögonen får vänja sig lite så ser du mer än vad du tror. Somna om nu, älskling, säger mamma. Jag sitter här med dig. Neo suckar av välbehag och kryper nära tryggheten hos sin mamma. Han blundar och han känner sakta hur sömnen smyger sig på honom igen. Hans hjärtslag lugnar ner sig och blir långsammare och långsammare. Han tar ett riktigt djupt andetag och lyssnar till sin mammas lugna nynnande. Han andas in och han andas ut med djupa och långsamma andetag. Neo är en liten dinosauriepojke. Han bor i en dalgång mellan de skogsklädda bergen tillsammans med sin mamma, pappa, sin syster Moa och resten av deras grupp. Där är bland annat mormor och morfar, gammelkusin Fabian och så virriga faster Agda såklart. Neo är en lycklig liten dinosaurie, men han är så hemskt mörkrädd. Och det här är väldigt jobbigt för honom och för hela hans familj. Nästan varje natt så drömmer han mardrömmar om hur han går vilse i mörkret. Men just nu, då sover han lugnt och tryggt i sin mammas trygga och kärleksfulla famn. Neo vaknar av att något kittlar hans nos. Han öppnar sakta sina ögon och ser en trollslända sitta där, mitt på nosen. God morgon, sömntuta, säger trollsländan. Och god morgon, säger Neo och sträcker på sig. Kom nu, slöfox, så leker vi kurragömma, fortsätter trollsländan. Nej, ni barn, säger mamma dinosaurie. Ni får allt vänta med att springa iväg till efter frukosten. Trollsländan som heter Kajsa och är Neos bästa vän, hon suckar djupt. Okej, säger Kajsa. Jag väntar på dig och Moa borta vid den stora stenen.
Efter den delikata frukosten bestående utav stora och fina och saftiga blad från flera olika sorters mumsiga träd som mamma dinosaurie har serverat, så är barnen väldigt ivriga på att komma iväg och leka. Spring nu inte för långt bort, barn, säger mamma dinosaurie. Nej då, vi lovar, säger alla barnen i kör. Barnen leker tillsammans en lång stund. Men Neo, som älskar att utforska och att lägga barkbitar i floden och se hur de flyter iväg med strömmen, han vandrar iväg för sig själv en bit nedströms. Han är helt inne i sina egna dagdrömmar. Han fantiserar om att vara modig, att inte vara rädd för någonting. Hans mörkrädsla hindrar honom från att göra mycket av vad han vill göra, så han fantiserar ofta om hur det vore att inte vara mörkrädd. Han sätter sig ner och han blundar en liten stund och drömmer sig bort till spännande äventyr och allt som han skulle kunna göra om han inte var mörkrädd. Han är trött efter nattens mardrömmar och han känner hur svårt det är att öppna sina ögon igen. Ögonlocken känns så tunga. Och han andas långsammare. Och med djupa och långsamma andetag. Och snart så sover han gott, lutandes mot den solvarma stenen. Han vaknar utav ett skrik på hjälp. Och han ser sig förvirrat omkring. Det låter ju precis som Moa som skriker på hjälp. Men vart är hon? Neo kan inte se henne. Plötsligt så ser han henne. Hon kommer sprattlandes och flaxandes farande förbi honom. Mitt ute i floden. Hjälp, ropar hon. Jag orkar inte simma mer. Strömmen är så stark. Utan att tveka så slänger sig Neo rätt ut i floden och simmar med snabba och kraftiga simtag efter Moa. Efter mycket möda så når han henne äntligen och hon klamrar sig fast runt hans hals. Släpp inte taget, säger Neo. Vi måste försöka ta oss in i land, så håll i dig hårt. De kämpar och kämpar mot strömmen för att komma in på rätt sida av floden. Men de kommer bara längre och längre nedströms. Och Neo, han börjar bli riktigt trött i sina armar och ben nu. Till slut så inser han att de helt enkelt måste följa strömmen och ta sig i land på andra sidan floden istället. När de väl har slutat att kämpa mot strömmen och istället flyter med floden så förs de fort in till land och kan flåsandes pusta ut. När de har vilat en stund och hämtat andan så berättar Moa att hon skulle ju bara plocka en vacker blomma som växte på ett träd. Blomman växte på en gren som hängde ut över floden. Och medan hon sträckte sig upp efter blomman så tappade hon balansen och föll i vattnet. Hon lyckades få tag på en gren att hålla i sig i och Kajsa flög hem för att hämta hjälp. Men så brast grenen och Moa flöt iväg och det var då som Neo upptäckte henne en bit längre nedströms där han satt lutandes mot stenen och sov. Hur ska vi nu ta oss hem, gråter Moa. Så här långt nedströms har vi aldrig varit förut. Det kommer att ta flera dagar att hitta hem igen.
Neo ryser när han tänker efter vad det innebär. Han och Moa ute i skogen alldeles själva när det är mörkt. Och han blundar och tar ett djupt andetag. Jag vet inte, säger han, men vi har inget val. Jag är nog räddare än vad du är, Moa. Men vi måste försöka tillsammans. Vi får helt enkelt följa floden uppströms igen. Så måste vi ju komma hem till slut. Han tar Moa i tassen och så börjar de att gå. De var båda två trötta efter att ha simmat i floden, så de gick sakta och vilade ofta. Ännu är det tidig eftermiddag och solen står högt på himlen. De är båda vid gott mod och de sjunger och de skrattar på vägen. Allt för att slippa tänka på mörkret och på kvällen som närmar sig. För det mesta så kan de hålla sig ute efter den slingrade flodkanten, och det är de glada för. Men ibland så stöter de på hinder på vägen och får vända och gå tillbaka. Och ibland så får de gå omvägar in i skogen. Neo gillar inte skogen. Han tycker att den är lite läskig. Den är dunkel och det är så mycket nya, okända och läskiga ljud överallt. Han föredrar den öppna himlen ute vid floden och han hoppas att de ska kunna hitta en bra och öppen plats att slå läger vid till kvällen. Usch, han bävar för natten. Så småningom så börjar solen sakta att sjunka på himlen. Och deras skuggor blir allt längre. Jag är hungrig, säger Moa. Jag med, säger Neo. Han har dragit ut på det så länge som möjligt. För att leta mat, det innebär att de måste ge sig in i skogen. Men nu så kurrade deras magar väldigt, väldigt högljutt. Kom Moa, vi måste in i skogen och leta efter blad och äta innan det blir mörkt. De letar sig in bland buskar och träd, längre och längre in i skogen. Allt ser så annorlunda ut här mot hemma, säger Moa. Jag längtar hem. Det gör jag också, säger Neo, men jag är glad att vi i alla fall har varandra. Till slut så hittar de ett träd med några få blad som de känner igen och som de hungrigt äter. När de har ätit upp bladen som finns så har det redan börjat skymma utan att de har märkt det. De var så hungriga och fokuserade på att äta att de missade helt att det började mörkna. Hur ska vi nu hitta tillbaka ut till floden, frågar Moa. Jag vet inte. Det kanske är bäst att vi stannar här och slår läger istället för att gå tillbaka ut till stranden. Här i gläntan så ser vi i alla fall himlen, säger Neo. Jag har aldrig tänkt på att mörkret kommer så fort, säger Moa. Jag är rädd och jag saknar mamma. Moa börjar gråta och Neo, han skulle också vilja gråta. Men istället så tar han Moa i sin famn och vaggar henne precis så som mamma brukar göra med honom. Moa slutar att gråta och blir alldeles lugn i hans famn. Och han känner hur han själv blir lugn av att vagga henne. Han kan känna hur hennes andetag blir långsammare och djupare. För varje stund. Han känner hur hon slappnar av. Allt mer. För varje gång hon andas in. Och ut.
Neo önskar att han lärt sig hur man gör upp eld. Mörkret smyger sig närmare och Neo håller Moa lite hårdare. Det prasslar och låter överallt runt om nu. Alla ljud blir förstärkta av mörkret. Neo börjar känna sig lite rädd och Moa blundar och kramar honom hårt. Hur ska vi kunna sova något i natt, tänker Neo. Han hör ett prasslande snett bakom sig och han hör hur någonting närmar sig honom. Neo känner paniken komma krypande och han kniper hårt ihop ögonen. Så kommer han ju plötsligt ihåg någonting som mamma alltid säger. Hon säger, om du tittar så får du se att när ögonen har vant sig vid mörkret så är det inte så mörkt och du ser mer än vad du tror. Neo bestämmer sig för att prova och han öppnar ögonen ett i taget, även om han är skräckslagen, för att se vad det är som närmar sig honom. Det tar en liten stund, men sedan så märker han hur hans syn sakta förbättras. Och precis som mamma har sagt så börjar han att se igen när hans ögon har vant sig vid mörkret. Paniken börjar sjunka undan och han slappnar av lite i kroppen. Det som närmar sig honom, det är en ekorre. En ekorre som letar runt på marken efter nedfallna nötter. Ekorren har en stor hög med nötter travandes i sin famn. Hej där, säger Neo. Va? Vadå? Hjälp! Ekorren skriker rakt ut och tappar alla nötter av ren förskräckelse. Där skrämde du mig allt, säger ekorren. Va? Skrämde jag dig, sa Neo. Det var ju jag som var rädd för dig och det var jag som trodde att du var ett läskigt monster från början. Moa kikar fram ur Neos famn och säger hej hon också. Och Neo ser på henne hur trött hon är. Älskade lilla syster, tänker Neo. Hon är helt utmattad efter dagens upplevelser. Han kände sig med ens som en stor pojke. Nästan vuxen kände han sig. Ekorren presenterar sig som herr Långsvans och han plockar ihop sina nötter igen. Och han bjuder barnen som tacksamt tar emot, för de är fortfarande hungriga. Så de äter hungrigt och med god aptit. De berättar om sitt äventyr för herr Långsvans. Och han lovar att följa dem en bit på vägen nästa dag. Han bjuder in dem att sova i hans bo. Men de inser allihopa att det går inte, det är omöjligt. Barnen, de är helt enkelt för stora för att ens komma in i boet. Herr Långsvans bor alldeles i närheten. Så när barnen har ätit sig mätta så fortsätter han sitt letande efter nötter. Neo och Moa, de känner sig lite tryggare av att höra hur herr Långsvans prasslar i närheten. Och det känns tryggt att veta att han är där. Och han plockar sina nötter i godan ro, pratandes lite granna för sig själv. Mörkret har nu tätnat runt dem och månen är till hälften dold bakom molnen. Neo ser svagt hur någonting rör sig där borta bland träden och hans hjärta börjar bulta lite snabbare igen. Han känner den välbekanta rädslan växa inom sig. Moa sover nu liggandes tätt in till honom. Hon har somnat av ren utmattning efter att de har fått ätit sig mätta på herr Långsvans nötter. Han var allt en superhjälte som hjälpte barnen när de behövde det så mycket. Det finns inget att vara rädd för, det är bara ett annat djur, säger Neo högt för sig själv. Men den som påstår att natten är tyst, han har fel.
Neo uppmärksammar en mängd olika ljud runt omkring sig. Han försöker att fokusera på ljuden och se om han känner igen dem. Så han blundar. Andas med djupa och långsamma andetag. In. Och ut. Och han lyssnar. Han riktar sin uppmärksamhet till ljuden han hör runt omkring sig. Där borta i buskarna så kan han höra det välbekanta ljudet av ett vildsvin som bökar i jorden. Och han kan höra ljudet utav floden långt där borta. Han känner hur hans andetag blir än mer djupare och långsammare. Desto mer han slappnar av. Moa sover tryggt och djupt bredvid honom. Hon har ett litet leende på läpparna. Hon drömmer säkert om någonting roligt, tänker ni. Natten är lite kall och kylig. Han huttrar till. Han önskar verkligen att där hade funnits en värmande och trygg eld. Där just bredvid dem. Plötsligt så hör Neo ett susande ljud och en uggla landar precis bredvid barnen. Ho ho! God kväll barn! Vad gör ni ute så här sent, alldeles ensamma? Frågar ugglan. Neo berättar deras historia för ugglan och även om sin önskan om en värmande eld. Ugglan som presenterar sig som fru Vitvinge, hon har en lösning på barnens önskning. Hon erbjuder sig att flyga och hämta en person som kan göra upp en eld åt dem. Neo känner hur glädjen växer inom sig och hur hela hans ansikte lyser upp i ett stort leende och han tackar ja till ugglans generösa erbjudande. Ugglan flyger iväg och barnen är åter ensamma, men inte länge, för snart så prasslar det i gräset igen och innan Neo hinner reagera och ens blir rädd så hör han en väsande röst. God kväll barn, mitt namn är Yvig. Hur kan jag stå till tjänst? Yvig som är en orm, han hade en svanstipp som var delad så att den såg ut som ett Y. Neo tittar fascinerat på hans svans. Åh, jag skulle så gärna ha en eld att värma mig vid i natt, säger Neo. Men fru Vitvinge, hon flög nyss iväg för att hämta någon som kan göra upp en eld åt oss. Då stannar jag här och gör er sällskap tills hon kommer tillbaka, säger Yvig. Medan de väntar så berättar Yvig en spännande historia om sitt liv. Han berättar att när han kläckts så fastnar han med svansen och för att ta sig loss så fick han dra ända tills den delade sig. Och hans delade svans, den gjorde att han slingrade sig fram på ett lite annorlunda sätt än andra ormar. Det här hade i hans barndom varit väldigt utmanande för honom. Både när det gällde att bli accepterad för den han var bland sina vänner och för att han fick lära sig att slingra sig fram på ett helt eget sätt. Men han gav inte upp. Och snart så såg hans omgivning hur värdefull han var och att han faktiskt var en fullgod orm, precis som alla andra.
Han var en klok orm som ofta såg lösningar som ingen annan såg. Och idag, då kom många djur från olika delar av skogen till Yvig för att få råd och tips. Neo lyssnar nyfiket och med stora ögon och öron på Yvigs berättelse. Lagom tills Yvig är klar med sin berättelse så kommer fru Vitvinge tillbaka med deras räddare i nöden. En fladdmus vid namn Batboy. Batboy, han är expert på att göra upp eld och snart så sprakar där en värmande brasa. Neo flyttar sig själv och den sovande Moa närmare elden och han njuter av värmen som den utstrålar. Från att ha varit helt ensamma så är de nu flera stycken där kring elden. Och de har alla lovat att stanna med barnen tills morgonen. Där är ugglan fru Vitvinge, ormen Yvig, fladdermusen Batboy och även herr Långsvans har kommit tillbaka, nyfiken på all aktivitet i gläntan som barnen har skapat genom sin närvaro. Alla är de nyfikna på att höra Neo berätta om deras liv i dalen och Neo han lyssnar med spänning på alla de andras berättelser om livet i skogen. Hans mörkrädsla är som bortblåst och hans nya vänner hjälper honom att känna igen nattens olika ljud. När Neo får lära sig att känna igen de olika ljuden som natten innehåller så finns det inget att vara rädd för längre. Han lär sig höra att prasslandet och susandet i träden, det är deras sätt att prata med varandra. Och han lär sig att knackandet och knäppandet är från de djur som är vakna på natten. Han lär sig att förstå hur vinden kommunicerar via olika läten. Och han förstår snart med alla sina nya vänners hjälp att natten och mörkret är lika levande som han och Moa. Och alla de ljud som han tidigare varit så rädd för, det är bara nattens sätt att kommunicera. Han lär sig också att se bortom mörkret och att aktivera sitt nattseende. Det var inte alls så mörkt när han väl slappnade av ögonen och låter dem anpassa sig till mörkret. Neo lär sig att uppskatta nattens alla ljud och att känna sig trygg när han hör dem. Men han börjar känna sig trött och utmattad så han lägger sig ner bredvid Moa för att fortsätta att lyssna på sina vänners samtal och på nattens olika ljud. Han är mätt och belåten efter herr Långsvans givmilda middag på nötter och han är varm i hela kroppen tack vare Batboys värmande brasa och han känner sig trygg tack vare fru Vitvinges omsorg och han känner sig stärkt av Yvigs historia. Kan Yvig leva bekymmersfritt, ja då kan ni och det också. Neo ligger där vid elden, varm, mätt och nöjd. Han känner hur tröttheten kommer ikapp honom. Hans ögonlock, de blir tyngre och tyngre. Och hans andetag blir långsammare och djupare för varje andetag han tar. Han känner hur hans kropp blir tung och hur han sakta börjar sjunka in i sömnen. Han hör sina vänners samtal som försvinner längre och längre bort. Desto längre in i sömnen som han sjunker.
Han hör eldens trygga sprakande. Och han sjunker ännu djupare in i sömnen. Han andas långsamt. Och det sista som han tänker innan han somnar är hur tacksam och glad han är för sina nya vänner, som alla i Neos ögon är superhjältar. Och hur glad han ändå är för att Moa faktiskt ramlade i floden och att de nu fick vara med om detta äventyr. Tänk så fort allt kan ändra sig bara genom att se på saken från en annan synvinkel. Neo sover nu djupt. Både han och Moa andas med djupa och långsamma andetag. In och ut. Neo vaknar sakta upp ur en trygg och drömlös sömn. Han hör sina nya vänner och Moa småprata med varandra medan de, vad han förstår efter ett tag, förbereder frukost. Han ligger kvar och sträcker sakta på sig. Han är förundrad över att han har sovit hela natten igenom utan att vakna en endaste gång. Utan att ha drömt en enda mardröm. Neo kan inte komma ihåg när det hände senast. Tänk hur allt kan förändras över en natt. Från att ha varit väldigt mörkrädd till att nu känna sig helt trygg och lugn. Han reser sig upp och gör de andra sällskap till frukosten. Han känner hur hungrig han är. Moa pratar på och är sitt vanliga glada jag. Hon har tagit igen allt det som hon missade igår kväll när hon sov. Efter frukost så ger sig hela sällskapet iväg för att följa Neo och Moa hem. Solen skiner och fåglarna kvittrar och deras humör är i topp. Tillsammans så har de alla en trevlig vandring hemåt. De skrattar, sjunger och berättar historier för varandra. De äter bär och blad när de är hungriga och de dricker sig otörstiga i floden. Efter en lång dags vandring så närmar de sig äntligen hemtrakten. Titta, säger Moa. Där framme på andra sidan, där är den där stenen där du satt och sov när jag åkte förbi. Vi är snart hemma. Plötsligt så kommer trollsläddan Kajsa flygande. Åh, där är ni. Vi har letat och letat och vi har alla varit så oroliga. När mörkret föll igår och vi inte hade sett ett spår av er visste vi inte vad vi skulle ta oss till. Jag flyger genast hem och meddelar de andra att ni äntligen är hemma igen. Det tar ingen lång stund innan hela gruppen är samlad på andra sidan. De står på andra sidan floden och hojtar och ropar ut sin glädje över att barnen är återfunna. Nu har det bara en sak kvar och det är att ta sig över till rätt sida av floden igen. Neo har ingen aning om hur det skulle kunna gå till. Tillsammans så sätter de sig ner och funderar. Neo, Moa, fru Vitvinge, Yvig, herr Långsvans och Batboy på sin sida av floden. Och mamma och pappa, gammal kusin Fabian, virriga faster Agda och mormor och morfar på andra sidan. Och så Kajsa, trollsländan som flyger fram och tillbaka över floden. Hur de än vänder och vrider på det så hittar de ingen lösning på hur de ska kunna ta sig över floden.
Det är för djupt och det är för kraftiga strömmar för att simma. Så får plötsligt Moa en idé. Hon kommer ihåg att hon har sett bävrar vid en å på andra sidan deras boplats och hur de där hade byggt en damm. Så hon föreslår att de ska be bävrarna om hjälp att bygga en damm här i floden för att dämma upp den så att vattennivån sjunker, strömmen avtar så att de sen kan ta sig över igen. Alla jublar. Vilken briljant och bra idé! Kajsa och fru Vitvinge tar på sig uppdraget att flyga och prata med bävrarna. Då kvällen närmar sig och de alla inser att de inte kommer att kunna komma över på rätt sida idag, så gör de sig allihopa på båda sidor redo för att slå läger. Batboy ordnar elden åt dem alla och barnen tillsammans med Yvig och Herr Långsvans samlar mat till middag. Kajsa och fru Vitvinge kommer tillbaka med hela bäverfamiljen och de bestämmer sig för att de ska sätta igång och bygga dammen så fort det ljusnar nästa dag. De har alla en trevlig och lättsam kväll där på varsin sida om floden, för nu vet de alla att barnen snart är hemma igen. De vuxna pratar och planerar om hur de ska lägga upp arbetet under morgondagen och barnen kryper ihop tillsammans vid elden. Och denna gång är Kajsa med dem. De är alla lite uppspelta och har lite svårt att komma till ro. Men snart så känner de alla tre hur deras ögonlock börjar bli tunga. Och de hör hur de vuxnas röster glider längre och längre bort. Och de känner alla tre hur de andas med långsammare och djupa andetag. Neo känner hur hans kropp börjar bli tung och avslappnad. Han ligger så bra där vid den värmande elden med sin syster och sin bästa vän bredvid sig. Och sin mamma och pappa och resten av sin familj på andra sidan floden. Och sina nya vänner småtjafsandes om morgondagens planering alldeles i närheten. Han suckar av välbehag. Och han sover djupt och tryggt. Igenom ännu en lugn natt. Helt utan rädsla eller mardrömmar. Fylld med en känsla av lugn och trygghet inom sig. Nästa morgon så vaknar de alla tidigt. De är ivriga att sätta igång med arbetet att bygga dammen. Bävrarna gnager till de träd som behövs. Och de visar de andra hur dammbygget går till. Alla hjälps åt och samarbetar. Och vid lunchtid så börjar dammen ta form och de märker hur strömmen och vattennivån sakta börjar att avta. Och innan skymningen, ja, då är dammen färdig. Äntligen har vattnet sjunkit så mycket och strömmen avtagit så att de vuxna dinosaurierna kan ta sig ut i floden och hjälpa barnen över. Glädjen över återföreningen är stor och det ställs till med en fest för att fira barnens återkomst. Fru Vitvinge, Batboy, Herr Långsvans och Yvig är givetvis inbjudna dem också. Alla är nyfikna på deras historia och barnen får om och om igen berätta om sina äventyr och deras nya vänner berätta sina historier. Samtidigt som Neo är glad över att vara hemma igen så vill han inte riktigt att deras äventyr ska vara slut. Han skulle komma att sakna sina nya vänner. Och det kändes som de hade varit borta i flera månader fast det egentligen bara var 2 dagar. Han har lärt sig så mycket och mognat så mycket.
Han har blivit vuxen, känner han. Han är inte längre den där lilla rädda dinosaurien som han var när deras äventyr började. Nu känner han sig stor och modig. Deras nya vänner, de skulle stanna över natten och påbörja sin vandring hemåt i gryningen. Och de lovade alla att hålla kontakten och att hälsa på varandra nu när det tack vare Moas idé och bävrarnas hjälp gick att ta sig över till andra sidan floden. Hela familjen var glada och stolta över Neo och Moa, men mest stolt var Neo över sig själv, att han hade kommit över sin mörkrädsla. Ett mycket lättare och roligare liv väntade honom nu när han inte längre hindrades att ta sin rädsla. Han såg fram emot att utforska framtiden. Men nu ville han sova. Så han kryper ner bredvid Moa i sängen och lägger sig bekvämt till rätta. Han suckar av välbehag över att vara hemma igen. Han sluter ögonen och tar ett djupt andetag. Han andas in genom näsan och ut genom munnen med långsamma och djupa andetag. Hans kropp blir tyngre och tyngre och han sjunker djupare ner i sängen. Han känner hur sömnen smyger sig på honom och han somnar med ett leende på läpparna. Nöjd, stolt, trygg och belåten. Tacksam för sina nya vänner. Över att vara hemma igen. Över att ha en sådan fin familj. Och tacksam för sina nya lärdomar. Och denna natt tänker han drömma om alla spännande äventyr han kommer att vara med om i framtiden. Sov gott och dröm sött, modiga lilla du.